Ska ni äta upp våra äpplen? Det är väl inte snällt? Tycker ni det? Va? Stäng. Matilda får inte gå upp. Stäng dörren. Hej! Hörrni. Våra äpplen. Hörrni. Ska ni äta upp hela äppelträdet? Hörrni. Vad säger Jonathan? Är det här okej, eller? Nej. Ja. Hörrni. Det här är inte bussigt. De är inte alls rädda heller. Var beredd att springa in. Var beredd att springa in, Jonathan. Var beredd att springa in. För det där går fort när hon springer emot oss. Är du beredd? Ja. Hej. Var det något sådär? Ja. Nej, men nu får ni sluta. Ni får inte slakta trädet. Ja, de äter upp allting. Hörrni, ni får Hörrni, ni får springa. Ja, jag springer också. Hon ser sur ut. Nej, men det fanns äpplen kvar där. De var inte omöjliga. Nej. Ja, vad gör man? Vad tycker du, Jonathan? Tycker vi kan få ta betalt. Ja. Tycker vi betalar betalt. Hörrni. Hörrni, spring hem nu. Då blir vår äppelträd. Småskrämmande när de vänder sig. Ja, de struntar i det. Ja, jag ser lagom sur ut i våra äpplen. Hej. Det är ingenting kvar. Ja, nu backar jag. Nu backar du också, tycker jag. Att hon ser lite små sur ut. Morning. Va? Morning. Hej. Det där är inte bussigt. Hörru. Nu får ni sluta. Nej, men jag vill ha kvar vårt äppleträd. Nej, men de ska äta upp allting. Det här är inte snällt. Pappa, våra hus gjorde av träd också. Hoppas jag får hålla kvar dem. Amen. Kom, de har rivit ner allt. Nej, men nu får de sluta. De förstör ju. De är inte ens, de bara rivit ner allt. Hörru, nu får du gå och äta hos någon annan. Middagen är slut. Middagen är slut. Gå hem nu. Ja, jag är också jättearg. Ja. Du är så kaxig, sa. Hon stampar. Hörru, gå efter mamma nu. Hon kommer bakom oss säkert. Jag lär inte bakom. Ja, kommer det här, ja. Hello. Miau. Hörrni, gå och kolla. Gå in och kolla om hon går runt huset där. Han kommer runt här. Nej, vart är den då? Jag går inte fram och tittar. Nej, jag vill inte titta. Jag kanske kan springa upp i ett rum till fönstret. Hörru, gå hem till mamma nu. Det ska jag göra. Jag går in i mitt rum. Nej, gör inte alls det. Du stannar här, min vän. Hörru, gå hem till mamma nu. Låt bli vår äppelträd. Men lämna. Hör du, gå hem nu. Ja, du får gå hem nu. Sa jag, gå hem nu. Ta med dig ditt lilla barn nu så stick. Hörru, stick hem nu. Ja, stick hem då. Hej. Hörru, stick hem nu. Bara blänger på mig. Hörru, gå hem nu. Hörru, gå hem nu. Hon är jättesur på mig. Hörru. Hej. Vill du ha ett äpple? Ska vi ha ett äpple? Morning. Tappa inte telefonen. Ska jag ta ett äpple? Jag tror hon kommer ta den. Hon verkar ju helt tam. Ja, det finns inget vatten. Ja, bara för det skulle borde man kanske ha vatten kvar. Hej.
Är ni inte alls rädda? Är ni? Jo, fast de vill ju jag ha. Det där äppet rätt är ju helt lossning om. Hej. Hörru. Oh, vilka ful. Jaha. Man bryr sig ju ingenting. Hörru. Hörru, ska du inte gå hem nu? Inte gå hem? Nej, just det. Nej, nej. Äpple. Stanna kvar. Hej, vill äpple? Hej, ska vi slänga? Hej. Släng äpple. Oj. Ja, tror jag tar den. Här ni kom. Nu blev hon arg. Då kan jag få äpplet, Jonathan. Vart gick hon? Stå kvar. Hej mamma! Ja, nu är du bra rädda. Barnen står ju och äter äppelträd. Nej, nu ropar hon. Nu går hon. Ja, ska ni gå hem nu eller? Ja. Hej, hej. Matilda får inte springa ut. Hej!